Tack så mycket. Ja, jag heter alltså Thomas Persson. Jag har varit vegan i 17 år nu. Det är halva mitt liv. Hur gammal är jag då? Tack! Här har vi någon vi kan räkna med. 95 alltså, det var då jag blev vegan. Det känns som att det var igår. Det var jättemånga här som i min närhet som var väldigt oroliga för att jag inte skulle få i mig tillräckligt med så här fullvärdigt protein och sånt där. Bland annat mina föräldrar. Så jag fick sätta mig ner med dem och lugna dem. Soja, det ordnar sig. Sen på gymnasiet. Jag gick på gymnasiet när jag blev vegan. Och jag fick inte veganmat. Skolläkaren tyckte att jag inte skulle få i mig tillräckligt med fullvärdigt med nyttoämnen och sådär. Jag tyckte det var lite konstigt att de hade de argumenten, för att om jag inte skulle få någon mat alls, hur mycket skulle jag få i mig då? Ja, i alla fall, jag ville i alla fall diskutera det här med läkaren och var dit många gånger, men jag fick alltid samma svar. Nej, ring. Mattanterna däremot på skolan, de fick jag diskutera med. De var in till mycket så här, i köket och då pratade jag rätt mycket om det här med att jag inte äter honung. Det tyckte de var rätt extremt. Men jag sa det att jag, alltså den här grejen med honung, att själva industrin bakom honung, jag vill inte stödja det och liksom vad det är för bieffekter. Sen var man ju väldigt så här, ung och arg på den tiden. Man ville liksom frälsa världen. Och framförallt så vill jag pådyvla och säga det att alla bra sojaprodukter som fanns. Men det var nog väldigt många som tyckte att jag var väldigt temperamentsfull. Jag och min bror blev vegisar tillsammans. Och på den tiden, så här, mitten av 90-talet, så fanns det ju inte så jättemycket produkter i affärerna. Så vi fick göra väldigt mycket själva. Bland annat så tog vi såna här kalkrika frön och malde, och så gjorde vi egen mjölk på det. Det kändes som att man stod inför en stor skattkammare. Sesam, öppna dig. På tal om min bror, han bor i Göteborg i Majorna. Och en dag så stod han utanför Hemköp vid Stigbergstorget där. Och så kom det en bil och körde, och så var det ett yoghurtpaket som låg i rännstenen. Körde över det och stängde ner hela min bror. Fast sen senare så visade det sig att den här bilen hade ju faktiskt kört i fel fil. Ja, det här med laktos och sånt, det är ju jättemånga som undrar varför jag inte dricker mjölk och så. Ja, det kan ju ha att göra med att jag är lite laktosintolerant. Men sen så är det ju också det här att det är många som tar upp det här som inte vet, känner till eller tänker på att i och med att vi får mjölk så behövs det faktiskt en kalv. Det är rätt uppenbart. Så de debatterna, ibland kan det bli rätt komiskt. Men också ganska spännande. Jag har faktiskt haft möjlighet att besöka de gårdar där kalvar får vara kvar hos sina mammor. Och jag brukar fotografera då de äter. Det blir väldigt bra diabilder. Sen är det här med ägg. Det är många också som undrar, men ägg, det är väl ingenting. Ja, då skulle du veta hur hönorna har det. Men brorsan träffade en gubbe förut som han sa det att ägg, det kan man ju inte äta, det kommer från en hönas arsel. Det kan ju ligga någonting i det, men för min del så jag hade ju redan valt bort skaldjur då. En sak som jag har tänkt på mycket, det är det här med att kalla sig för vegetarian och äta fisk. Jag får inte riktigt ihop det. Sen när blev fisk inte ett djur? Men sen kom jag på det, alltså det föll på plats när jag tänkte att ja, men fisk, det går ju faktiskt att odla. Och de som gör det, de tjänar ju lax. Sen är det många som har fördomar om att vi veganer är så smala och sådär. Jag vet inte, jag vill inte lägga så mycket vikt vid det, men däremot vill jag berätta om vad en del linser och bönor gör med kroppen. Och ja, jag har faktiskt ärtstörningar. Jag har försökt att odla bönor själv. Jag försökte, när jag hade badkar hemma förut, så försökte jag där i badkaret. Men det gick inget vidare, trots att det är baljväxter.
Det är väldigt viktigt att variera sina matvanor. För i längden kan det bli väldigt kostsamt. Någonting som jag däremot inte har velat avstå från, det är ju köttets lustar. Och det är på sådana här ställen som det faktiskt är väldigt bra tillfällen att ragga. Jag tänker vilka bönor det finns. Ja, tillbaka. Jag har flera både längre och kortare förhållanden bakom mig. Jag blir alltid så kuvad, så dominerad till en början. Det är nästan alla som jag har varit tillsammans med säger samma sak. Men Thomas, du blir sån toffel. Sen är det ju också det här med veganer ute i världen, tänkte jag upplysa om. Att det finns ju väldigt mycket veganer både i England och USA. Om man tittar på sig, de är ju långt före oss i veganutveckling, kan man säga. Det finns en stark rörelse i USA som de baserar all sin proteinkälla på gluten. Och så är de väldigt starkt antikristna. We worship Satan. Så nu har jag kommit bort mig alls. Kan ha att göra med B12-brist, jag vet inte. Jo, det är många som undrar så här, ja, men vad är din favoritmat då? Jo, jag har en egen lasagne som jag brukar göra. Den är jag väldigt stolt över. Men någonting som jag absolut inte kan laga, det är paj. Det är svårt att räkna med en hel måltid då. Jag är ju en notorisk ordvitsare, det kanske ni har märkt. Det var rätt sent i livet som det blev klart för mig att det här med kom nu ketchup så går vi. Den var direkt översatt från engelskan. Vi har inte ketchup, blir ju inte riktigt samma sak om man översätter det. Däremot så finns det ju den här. Det var tre lesbiska kikärtor som var ute och gick. Och så skulle de gå över ett övergångsställe. Och så gick den ena över och det gick jättebra. Sen kom de två sista och så kom en bil och bara mosade dem totalt. Då vänder sig den första om och säger: kom nu homos så går vi. Tack för mig.